Alltså hur ska man få ihop yrke, kärlek, barn? När ska männen ta lika stort ansvar för hela det här paketet? Så där får man säga att Elin Wägner för mer än 110 år sedan stakar ut ett konfliktområde som vi fortfarande inte har löst. Är inte det rätt häftigt?